Här, mina vänner, har ni hamnat i tankesmedjan som sitter och funderar på V75. Och hur gör vi det? Jo, vi funderar med joker ögonen på oss. Hur ska vi hitta ett jokersystem som ger oss de sista julklappspengarna, som ger oss miljonerna till nästa vecka? Och vem tar man hjälp av för att hitta dem? Jo, då tar man Krille Krukan, Christer Eriksson. Här står han. Hejsan. Hur har du det? Jättebra. Vad tomtar och grejer med dig? Ja, vadå då? Ja, men vi har ju ett VM i fotboll som pågår. Ja. Ja, och det är ju som så. Som spelare vet jag, jag brukar säga att det enda jag har lärt mig, det är att alla kan förlora. Ja. Ja. Och det andra är att man är aldrig skickligare än sitt senast lagda system. Nej. Men jag har också lärt mig när man ska slänga in handduken, erkänna sig besegrad. Ja. Och det tänker jag göra nu. Vi hade ju en vadslagning här, va? Först i mål. Ja. Så. Now we're talking. Varsågod. Senapen får du tillhandahålla själv. Så där, ja. Och korvarna kommer från stället i Solna där du och jag har stått i kö 100 gånger i vårt liv. Korv Ingvar. Now we're talking. Ja. Jag klarade Krille. Korv Ingvar grejer priset. Hörrni, nu kör vi. Krille, jag gillar din ärlighet. Ja, men släng in handduken. Jag får lära dig. Det är bara att erkänna. Jag garderar Calgary igår till och med på någon lapp. Ja, du ser ju. Du ser. Alla kan förlora. Hörrni, Krille. Ja. Nu ska vi åka till Romme här dagarna före jul. Mm. Sen blir det ju Winterburst. Då blir det V75 var endaste dag. Men på Romme, då ska man skaffa ammunition för att kunna vara med alla de där dagarna. Ja, eller det är väl nyårsafton som gäller Axevalla, va? Då är det ju jättejacken. Ja. Det är den vi bygger för egentligen. Mm. Men Romme då, då brukar det bli mycket Jörgen Westholm. Det blir den här gången också. Jag smaskar här lite grann. Korven, den var jävla god alltså. Det, ja, det smakar bättre om man har vunnit ett bett, va? Ja, det är riktigt bra. En sak vi vet, i alla fall redan på förhand då, på Romme. Mm. Det är garanterat myggfritt på lördag. Det är det garanterat. Ja. Det är väldigt, väldigt kallt i Sverige. Vi har idag 13 minusgrader i Stockholm. Det här kommer att betyda att det kan bli brodd i dojerna för hästarna, det är högst sannolikt. Det är speciellt för vissa. Calgary Dames klarade det finfint häromdagen, många hästar klarade det. En del gör det inte. Krille, ska vi susa upp din rank redan nu? Jag tycker det är det avgörande momentet på hela veckan, hur roligt man ska få. Och här kommer den. Du inleder stenhårt, ser jag. Ja, det är en jättesvår omgång. Den är hypersvår och vi har inte en aning om hur hästarna klarar den här banan. Det kan bli uppåt 20 grader kallt uppe i Borlänge, antar jag. Ingen aning, men du sa broddar. Ja, och de här skruvarna kommer att vara längre än Leo Messis skruvdrobbar på lördag, på söndag. För det kommer att smälla runt benen. Men det är en jättesvår omgång och det som är allra roligast med travet i Sverige just nu, det är ju kampen om den här championtiteln. Mm. Mest vunna seger under ett år. Magnus Ljuse 22 år mot Ulf Olsson 60 år snart. Han ställde till och med in Thailandresan. Han vill inte missa det här. Göran Kihlström var ju också involverad. Han har gett upp lite grann. Han kör inte så ofta. Han startade utan chans. Men de andra två, Ulf Olsson med 6 raka. Ja. Han vill nog inte riktigt släppa det till ungtuppen. Nej, det tror inte jag heller. Nej. Och Magnus, han är så målkåt så att han förivrar sig till och med ibland. Han gjorde det igår en gång på upploppen. Nu vann han 3. Han har 9 upp. Han är avstängd. Vad är det? 16? 4 dagar. Ja, 3 dagar. 4 spelar roll. Ja. Men sen kommer han ju på annan dag här med ett gäng Nurmos inkvalade hästar. Så exakt. Att, jag undrar om han inte vinner den där i år. Men det jag såg på din ranke var att vi börjar med en Ulf Olsson spik. Ja, jag tror att Gordon Brick här i avdelning 1 tar sig till ledning från det fantastiska springspåret. Gått jättebra med dojer. Jag tror att det är en klassisk spets och slut i det här loppet. Och det är så himla kallt nu. Oh. Och man ser ju de som sitter i ledningen, de får ju verkligen vara i fred. Ingen vill offra hästarna, nej, ingen gasar, ingen kör. Det händer ingenting. Du åker inte fram och trycker i 10 tempo i döden. Nej, i det här nej. Jag tror att det är 40%. Den kommer dessutom att sjunka. Alla dagar i veckan tar jag det. Mm. Spets och slut. Och reserv nummer 7, Max Holleryd. Där har du vältäckt, tycker du. Spik direkt alltså. Krille läser loppet, han läser vädret, han läser årstiden som att spetshästar gärna får vara i fred. Ingen vill åka fram och trycka alldeles för hårt när det är minus i tvåsiffriga belopp. Jag undrar om det är varmare att sitta i ryggledan. Det borde minska kylan lite grann. Du har en poäng där. Jag ska fråga någon kurs. Ja, du måste kolla det i innefickan där. Ja, det finns en annan spik i den här omgången som jag hade spikat rakt ut om inte nummer 6 Tekno Järv
reserven startat. Ja. Så länge han startar vågar jag inte, för jag har sagt att han vinner ju felfri. Jag vet att han vinner på lördag också felfri, men det är ju nummer tre, Solhöjden Drake. Den är ju fantastiskt bra, och mäster på kallblod själv kör ju Torbjörn Jansson. Men så länge Teknojärven är med så vågar jag inte. Torbjörn Jansson är ju Sveriges bästa kallblodsdriver, det tror jag vi kan säga ganska säkert. Vi får väl läsa det där loppet baklänges ändå, Krille, för det här är ju omgångens största favorit, Grisle Odin som är ute. Grisle Odin vann ju vid sitt förra framträdande V75, men det var ju, får vi väl säga, utan att imponera något särskilt ändå. Nej, han gjorde väl vad han skulle, men liksom då såg han 40, och jag tycker den här matchningen, han är inte snäll Öysten mot sin superstjärna. Jag trodde han skulle ställa av den vinterträna och vinna elitkampen, men han får ju starta, han får göra rätt för havret, tänkte jag säga. Och det är tuff matchning på han. Nu står han där bak igen och ska runda de här. Nej, jag tror inte på det riktigt. Jag tror att trean övertar ledningen av en tidig nummer ett här. Tidigt. Och om Teknojärven galopperar, då är det här loppet slut. Teknojärven, du pratar om den varje gång. Och jag säger inte att du har fel. Du har oftast rätt, för vi ser att det finns fartresurser. Men det verkar hopplöst att få den här hästen att trava i två varv i följd. Ja, Alf Jonsson är ju en legendarisk kallblodsmästare där uppifrån. Men inte för att förringa Jimmy, men det kanske vore läge att prova någon av proffsen bakom Tekno, för att resurser, och det säger ju alla, efter galopp varje gång. Nu så är det ju hästar i flockdjur. De springer ju ofta i kapp varandra, men stammen förpliktar också. Vi får väl avvakta till den dagen han vinner, och sen nästa gång blir han bra favorit. Det vill vi inte. Vi ska vara med när han vinner första gången. När man tittar på din rank då, så ser man ju, det är lite spännande effekt ju har. Man ser ju aldrig alla sju loppen, utan då får man smyga fram det sjunde också. Vad ser vi där nere? Ja, där ser vi att du inte vågar lita på någon i det racet heller. Så jag ser bara en spik i totalen. Ja, vi kommer spela utgångar. Det vill säga tre grupper, och så kommer vi lägga till en liten faktor som jag tror är precis klockren. Det kan jag ju tala om redan nu. Det är alltså fallande trender. Och det kommer att bli på lördag. Det finns de här två favoriterna till exempel kommer att falla, men alla hästar kommer att falla. För om inte Matteus, det är väl inte han på Rome, vräker ur sig någonting i en tema för i sändning. Men fallande trender, du menar alltså hästar som har varit högre sträckare men sjunker i procent. Och vad ska du göra åt det, menar du då? Vi ska ha den faktorn lite senare. Vi kan börja titta på utgångarna. Ja, vi tittar på utgångarna till att börja med. Som är min favoritvariant på Joker, det har väl alla förstått kanske redan nu. Jag gillar att spela utgångar, ABC ibland, men framförallt utgångar. Men utgångar, med det menar du att då har du två lopp som du ställer mot varandra, och minst en av dem ska då gå in för att ditt system ska leva. Ja, vi kan ta ett break om du vill leta lite. Ja, jag är ruggigt sugen, men jag sparar mig lite. Solhöjden Drake, solklar första häst för mig, och till och med till de här sträckorna, under 15%, är det för de som är ute efter riktigt stora pengar, så är det en jättebra spik. Det är inte ens en chansspik. Han leder det här loppet runt om inte sexan går felfritt. Solhöjdens Drake, ser där en 14%, men det är ju också intressant att du ställer den emot en 12% i sista avlinjen. Det betyder ju att du får ju automatiskt nu in en skräll om någon av dina utgångar här vinner. Ja, den här hästen tror jag tar ledningen i det här gänget, och gick bra sist på Bergsåker med dojerna. Var jättebra utvändigt ledan på slutet, och det är jättesvårt att säga hur de trivs med skor, och framförallt då, som vi säger, broddar. Men Trolls heter han. Han är ingen bluff när det gäller på vinterskohästarna. Så att den tror jag leder det här loppet, och det kan gå vägen. Det finns en häst här från Finland jag tittade lite extra på, som Celsius Evo heter han. Och nu startar till Finland, och det är vinterbana, vet vi, verkar trivas där. Jag har inte sett loppen än, men den kanske till och med ska rankas upp. Och den kommer ju från en ruskigt vass tränare, måste vi faktiskt erkänna. Den kommer från en ruskigt vass tränare. Ja, Veijo Heiskanen. Han är på väg hem, va? Ja. Eller hemma, han är på väg tillbaka till Sverige. Han var ju i Sverige i många år, i många decennier. Flyttade hem till Finland, men nu sägs det att han ska vara på väg hit igen. Det är den ena utgången. Minst en ska vinna. Minst en ska vinna av de här båda. I och med det så har du löst en 12-14% eller någonting. Väldigt bra start för systemet. Men det där är inte din enda utgång. Utan här kommer den andra, och då tittar vi på avdelningarna 4 och 5. Ja, och
Som sagt, det är voltstart här. En finsk häst som kommer. Den har varit i Sverige. Jepsen har kört. Jepsen har ju kommit till Finland. Det är Hannu Torvonen som är jätteduktig. Tränaren här känner jag inte till. Nina Pettersson Perkde. Men den verkar ju på 3 månader ha blivit väldigt, väldigt bra. Väldigt, och, väldigt bra. Ja, han kör ju då. Och något lopp kan han väl orka innan finalerna vinner han väl 3, men... när han sitter där i ledningen brukar det inte hända så mycket. Jag är inne på att den där kan leda runt om, trots att den är osynad. Men det är däremot inte den andra hästen. Och jag tycker hon är jätteduktig, Jenny A. Björk. Framförallt tycker jag att kvinnor i travet överhuvudtaget, både i studio och på tv och överallt var vi nu är, travtränare och kuskar, de är... fantastiskt skickliga. Travet är ju en av få sporter där det faktiskt finns förutsättningar för att det kan bli jämlikhet på riktigt. Ja. Även i själva tävlingssammanhanget. Vi märker ju att vi får fler och fler kvinnliga kuskar och tränare, och Jenny Björk är ju i spets bland dem. Ja. Den här verkar i trivas jättebra med dojerna. Gjort bra lopp rakt ut, och ett helt öppet lopp så väljer jag att gå på den som utgång här. Working Class Hero 50% med Jörgen Westholm. Känslan är också lite grann på Jörgen. Jag har ingen aning om hur mycket han kört in i år, men det måste ju ta slut. Har inte gjort det lite grann på slutet också, plus att han var förkyld. Han var förkyld också. Ja. Och där lite grann, han har ju inte haft särskilt bra material genom åren. Men med takt med framgångarna har han ju fått bättre och bättre stammade hästar. Och jag brukar säga lite grann, de här äldre, gamla generationens avelshästar, de brydde sig inte så mycket om vad de hade på fötterna eller inte hade. Men de nya primadonnorna efter FaceTime, Bourbon och Ridley och de här, de vill gärna vara barfota. Det är bara en känsla jag har. Mm. Det ligger nog mycket i det. Det har blivit annorlunda med nutidens hästar, helt klart. Nej, jag ratar Jörgen här med dojerna på, trots att den är startsnabb. Jag tycker du är ganska hård med Jörgen här. Om man tittar i de 3 sista avdelningarna, ja, så är Jörgen favorit i samtliga. Det är ju 2 Working Class Hero i avdelning 5. I 6:e avdelningen är det nummer 2 Condior. Och i sista avdelningen, ja, han kanske inte är favorit, men han är en av dem, med nummer 3 Revengers Revoy. Så ja, att, det är klart att du är lite tuff mot Jörgen då, när du håller ner honom i de där 3 racen. Man kan säga, vinner han, då vinner inte jag. Nej, så är det. Man får bestämma sig på något sätt. Mm. Och det har du gjort. Men du har ytterligare en utgång. Ja, minst en av de här 2 ska vinna också. Mm. Vi går till de så kallade C-hästarna, Cesar. Utgång 3 ser ut så här. Björli Fanner åker med. Hon vann ju Nathalie här nyligen och står bra till, tycker jag. Mm. Det kommer ju norrman här som är lite osynad, både kusk och... Annars brukar jag alltid titta på när de norska ekipagen kommer, men... Den är tävla monteren här lite grann, så jag ratar den. Och Öyvind Ruttenborg har jag dålig koll på. Men ja, ibland när de kommer så vinner de i 20 meter, de här norrmännen. Mm. Valle Mattis, han har ju varit i Sverige många gånger. Men det ska se ut så här. Jag har gjort ett fel där. Klicka där. Kajsa Frick ska vi ranka i det så kallade betyder ingenting, Bertilgruppen. Hon brukar vinna på Romme i Rättvik när hon väl vinner. Mm. Ja. Jätteduktig. Bra stam på den flickan. Bra stam för flickan, och hennes hemmamarker snackar vi om. Här har du då det du kallar för C-hästar, eller hur? Mm. Och hur många av de här får vinna då? Maximum 1. Maximum 1. Men du behöver ingen av dem i och för sig. Du klarar dig utan. Nej, vi klarar oss utan. Men om 2 av dem vinner, då har du spruckit trots att de finns med på ramen. Ja, så är det. Och det är ikryssat där nere. Maximum 1 får vinna. Nu vart det ju här lite dyrt, det är nästan över 60 000 rader utskrivet på 101 kuponger. Det beror på att jag lade till en faktum här. Faktor. Och nu snackar vi detta med fallande trender. Precis. Fallande speltrend. Och det är, ja, 70% av alla hästar kommer att falla på sträcken, för det är så otroligt svårt. Mm. Jämspelat. Och... Blir det så jämna omgångar, menar du? Ja, det är möjligtvis med undantag av Grizzly Odin då. Folk måste ju liksom luta sig mot någonting. Mm. Mm. Och möjligtvis att den... Men jag, 3 av 7 hästar kommer att, som jag vill, ska vinna då. Mm. Ska ha en så kallad fallande trend. Det betyder att sträckprocenten kommer att sjunka. På matchdag, tänkte jag säga, men på... Under lördagen? Under lördagen. Okej, okay. Och hur hittar den här effekten på systemet, och hur fyller i det här, ja, då? Vi kan... Då går vi här. Vi börjar högst uppe då på ranking. Mm. Sen valde vi ju någonting som kallas utgångar, finns där. Ja. Och sen valde jag något som heter speltrend. Mm. Och då kommer de upp här. Det innebär ju till exempel att Solhöjdens drake 17.
17, eller vad stod det, 17%, men det kommer sluta på 13 kanske. Mm. Det är en bra vinnare för mig. Upp eller ner, är det lördagen som avses då i det här fallet? Ja, just det. Mm. Och det är 3 av 7. Jag fyller inte i 7 här, det behöver du inte göra. Nej, men, du kan göra det om nej. Du vill vara jättetydlig. Nej, det behöver du inte, utan du fyller i minst 3 som du står där. Längst ner till vänster så ser vi det. Som vinner för mig på lördag när jag får 7 rätt ska ha en fallande speltrend. Ja. Det är för att du vill vara kärringen mot strömmen. Du vill gå tvärs emot det vad kollektivet gör. Du vill inte gå på kommunskriken. Du vill säga, du vill markera emot det här. Ja, och där, man kan ju, där ska vi komma in på media. Alltså, TV har ju en oerhörd genomslagskraft. Ibland när den eminente Mattias Liljenberg får något stallskrik där på backen, den går ju som en raket på sträckan. Men har de inte ofta rätt då, om den här informationen de kommer? De har aldrig rätt. Jo, det är klart de har. Tyvärr har de ju det. Men, ja. Men du går i det här fallet på att de inte har rätt. Ja, de får inte ha rätt. Nej. De kan ju säga någonting och sen så kanske den faller ändå. Och ibland kan de ju säga någonting att tränaren är missnöjd med banan eller tränaren är missnöjd och han vet inte hur han ska sko hästar och då faller de ju också. Mm. Mm. Nej, men så ser det ut. Men Krille, nu vet du hur det kommer se ut i kommentarsfältet under oss här. Nu kommer de att säga, Krille, 97% reducering, det går inte. Det är alldeles för mycket. Det är för svårt. Nu är det för svårt för dig. Men det är ju inte 97. Om jag inte lägger till den här faktorn. Nej. Så visst, jag kan ju ta bort den faktorn. Jag tycker det är en bra faktor. 3 av 7 hästar faller i trenden. Det är jag övertygad om. Ja. Och de flesta faller en sån här omgång. Man kan ta bort den trenden och korta ner. Ja, men vi gör det då. Så får vi se vad det landar för kostnad. Vi ska gå till speltrend. Speltrend. Tar vi bort dem där. Sätter vi 0 på den då. Det är nog ett par tusen, va? Skulle jag kunna tänka 1500. Nej, men det är ändå julafton tänkte jag. Nej, du vet, då blir det inga julklappar till döttrarna och sånt där. Det kan vi inte hålla på med, utan vi får lägga på den där trenden igen. Det var inget val. Du ska ha så här mycket hästar och bara en spik. Då blir man kan den titta där om vi säger en, vad kostar det? Jag ska tippa på 20-30 kronor ner. Ja, nej, du får upp i 3 igen. Ja. Det är inget annat att göra. Nej. Det är det här som är så kul, Krille, med Jåken. Man kan sitta och laborera med små effekter och kronor hit och dit och streck. Och sen har du ju glömt att säga någonting. Du klagar ju ofta på att det blir för dyrt för mig här, men det är 862 kronor. Jag har ju 2 dagar på mig att laborera med Bertil och Cesar här. Det har du ju. Ja. Måste ligga så nära som möjligt i alla fall. Ja, du har helt rätt. Du har helt rätt. Hörrni, nu har ni hört Christer Erikssons julevangelium. Vi får se om det kan göra någon nytta för er. Själv har jag fått korv av honom. Han är på den absolut bästa humöret. Det här är Messi-korv, vill jag förtydliga då. För min bättre förmåga än han att förutspå VM-tävlingar. Krille, har du några slutord till församlingen där ute? Ja, det har vi. Jag önskar alla ett riktigt god jul och ett gott nytt år. Det är samma från mig. Och en sak hörni, vi kommer tillbaka härifrån efter helgerna. Vi tar en liten paus på några veckor. Vi kommer att lira under Winterbörsen, kan ni vara säkra på. Men vi är tillbaka här om ungefär 3 veckor. Då skriver vi 10 januari 2023 i kalendern. Tills dess, tack och hej. Hejdå.